Vi har 11 hästar bakom startbilens vingar. Det handlar om montelopp och det är klart för start. Cirka 100 meter kvar till start. Starten har gått snabb ut 3 come with the flash utifrån laddas 6 Cosmos Limburgia, mellan hästar också 7 Sidde Kid, längst ut 8 Assault. Galopp nere i kön är det för 2 Sunbird Chelsea. 8 Assault har tagit hand om ledningen, loppets stora förhandsfavorit. I rygg på ledaren då 3 come with the flash. Snett utvändigt 7 Sid the Kid. 3 på innern 6 Cosmos Limburgia. Längre ner 4 Bahama Mama Os. Bakom den 1 overtime och Sofien avslutar, gör 11 random shot. 3 i andra spår 10 Melby Don Juan. Bakom den 9 Anaheim Camp. Så är Melby Don Juan på gång, avancerar upp utvändigt om fältet. Galoppen bit ner är det för 3 come with a flash. 8 Assault kom till passering 1000 meter på. Diskvalificerad häst nummer 3, come with the flash, Caroline Fors. Varvet till mål nu då för 8 Assault. Följs av 7 Sid the Kid, uppe som tvåa men som första häst i andra spår 10 Melby Don Juan. Andra par utvändigt 5 Diamond in the Sky. Längre ner 4 Bahama Mama Os. 8 Assault dundrar på fram i tät för Sofia Adolfsson. 10 Melby Don Juan som tvåa, sen 5 Diamond in the Sky. På gång nu också 4 Bahama Mama Os. Längre ner också 9 Anaheim Camp. Men strax upploppet hem för 8 Assault. 10 Melby Don Juan gör det bra som tvåa, försöker väl att ge favoriten en match här inne på upploppet. 8 Assault, här kommer 10 Melby Don Juan, men han kommer aldrig så nära att det blir farligt. Favoriten är hemma, 8 Assault. Ja, då kommer han över också hästens tränare, Östersunds Daniel Wickberg. Och får välförtjänt kram Sofia Adolfsson som lyckats så bra med oss åt varje gång. Ska vi höra om Daniel kan komma upp också. Vi börjar väl med Sofia då, som hälsar på oss. Och kvällens prestation utav Solt, jag tycker det var... blir bara bättre och bättre. Håller du med mig? Ja, men han är jättefin den här hästen. Jag tror Daniel verkligen har en häst för lite den här. Ja, det går ju ett stort lopp i Elitfärgen. Är det som han kan nästan duga där? Ja, det kanske är svårt att vinna mot de här franska hästarna, men absolut, han har jättekapacitet. Och nu tycker jag att han börjar vara starkare och mer komplett som en färdig häst nu. Så att jag tror att han har mycket kvar att hämta. Ja, en lång resa upp till Sundsvall. Blir landar du i Halmstad eller medlemmar någonstans på vägen? Jag har faktiskt varit på Vången den här veckan eftersom jag läser första delen av den här proffskursen. Då, så att det var väldigt lägligt att komma hit idag. Ja, det är ju bara 30 mil hem på det och till Vången. Ja, men precis. Det är ingenting i mina mått nu för tiden, så att, det känns bra. Stort grattis. Tack. Ja, Daniel. Sofia har bara lovord att ströva. Hur känner du dig när du står på sidan då? Ja, det var lite spännande när Melbe kommer, men han gjorde det fantastiskt bra.
Har du känt han satt han där? Hon berättat att de känns starkare och så. Fortsätter att träna på samma sätt eller? Ja, jag är tuff inte träning nu i backen så att han har ju verkligen fått träna upp muskler och sådär. Även fast han ser lite tunn ut så är han ruskigt stark så att han var fin idag. Stort grattis. Tack ska du ha.